pratar för mycket. Ja, men 21. På den här julkalendern 2020. Och då så ska vi köra ett spel här. Kanske säkert ha sett in. Det här skett, kolla här. Okej, så här ska vi se. Okej, då ska vi se här. Okej, så ska vi se här. Det här var mycket svårare det här. Ja, jag tog det. Åh, oh, här är det nu alltså. Det var mycket. Ja. Då kör vi den då. Ta den här. Man är lite mer svårare alltså. Liksom det. Okay.
Den första en gång. Men jag kan inte göra. Bara för att det här var så bra. Men vad kan jag ha så bra? Nej, så ska vi se. Så fort jag inte nästan alla vet mig.
det var en slut på den här kalendern då. Om ni gillar den här kan jag säga en tumme. Och så kan jag skriva en dag. Och varför inte? Se mig mer. Om ni inte har gjort det. Så hörs vi i nästa video. Ha det så bra. Okay.